Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar. I dagens MMA-panelen så gästas vi av Nico Mosuke som ska diskutera sin MMA-debut i UFC. Och vi snackar lite om Toquinho-skandalen som skedde förra veckan. Sen analyserar vi UFC 166 som går av stapeln nu på lördag. Välkomna till MMA-panelen. Jag är tillbaka, frisk och hel, och nu står jag här igen för att diskutera lite MMA med min eviga sidekick Magnus Hycken Sedenblad. Kul att du är tillbaka, Paul. Ja, tack så mycket, tack så mycket. Och dagens gäst, Nico Mosuke. Välkommen. Tack så mycket, kul att vara här. Ja, vi har lite grejer som vi ska prata om med dig om en sekund bara. Yes. Ska bli riktigt kul. Men Mange, jag börjar med dig. Du skulle ju faktiskt ha gått match mot Sakara och du har fått en skada. Vad är det som har hänt? Rebenskada. Okay. Så spricka i rebenet. Mm. Så ja, det går inte att gå. Hur länge blir du borta från det här? Nej, alltså från matchandet. Ja, alltså jag kan inte säga. Jag börjar komma igång lite lätt med träning igen. Men jag kan inte sparras eller ha något tryck på det eller någonting. Men kanske lite yoga igår och sådana saker. Så det är liksom, idag skuggboxade jag sig lite. Försökt vara med så mycket jag kunde, så... Det kommer väl ta 2-3 veckor innan jag kan börja träna igen. Har de hittat någon ersättare för dig? Här. Här är han. Bam! Hur känns det här då? Att ha fått att få kliva in och ta den här matchen? Ja, det är så stort. Och det är riktigt, riktigt fett. Jag vet inte vad jag ska säga annat än att det här är världens chans för mig och jag kommer ta den. Det ska bli fantastiskt kul. När fick du veta om det här? Det var någon natt förra veckan då jag fick beskedet. Så snart en vecka har jag vetat det. Mm. Och det är main event också. Hur känns det att kliva in direkt i... Ja, alltså jag tänkte inte på det förrän någon frågade bara, men ska inte du gå main card? Det bara, jag menar aha. Main card inte. Jag förstod. Ja. Det är en match. Hur man vänder och vrider på det, det är en match. Vart den hamnar på matchkortet, det spelar inte stor roll. Visst, det är en större show, det är mycket mer runt omkring. Men väl där inne så är det han och jag. Mm. Hur lägger ni upp det? Ni fightas ju för samma team. Kommer du ta någon av Manges gameplan här för att möta Mr. Bing Bang Bong? Det är klart att vi har pratat om hur han hade lagt upp träningen inför deras match. Och det är klart att han har kommit... Han har kommit med mycket tips och saker jag ska tänka på. Och det är sånt vi jobbar på nu. Det är inte så mycket tid kvar, men det finns mer att göra. Vad har du fått för kontrakt? Jag kan inte svara på exakt hur kontraktet utformat. Jag tänkte så här matchmässigt, bara hur många matcher? Jag kan inte svara på det än, men nej, okay. Jag kan tänka mig att det är samma som för vem som helst i min situation. Okay. Mm. Hur var din reaktion, Mange, när du fick höra att Nico fick... Nej, det var kul faktiskt. Det var Sirvan som skrev till mig faktiskt och sa det. Han har dött från eftersom han tränade på samma ATT som Alessio. Så skrev han det till mig. Och jag bara, åh fan. Så skrev jag till Manos. Han bara, snart så är det klart. Typ. Så det var askul. Alltså, det känns ju som det absolut bästa tänkbara. Då var det så här... Då kändes det mycket bättre för mig också. Då var det så här, hade någon sagt, ja men... För jag kom igår en match om kanske 2-3 månader nu, 3-4. Och hade de sagt, vill du hoppa över och vänta 3 månader och Nico får ett kontrakt. Och det är grymt liksom. Mm. Det är ju vad fan. Men jag måste fråga, vad vet du om Alessio? Alltså han har ju varit med ett tag. Det är klart jag har sett honom fightas. Jag har sett honom gå sina krig. Han är tuff, extremt tuff, bra boxning. Och han har varit med och... Han har framförallt varit med i UFC väldigt länge. Och med det kommer saker som kanske bara tiden kan ge. Men jag är där. Hur känns det att gå mellanvikt då? För det är första gången du gör det, va? Ja, min första match gick i mellanvikt. Men då tror jag båda vägde in på typ så här 81 kilo eller någonting.
Han kommer vara tyngre på matchdagen. Det som är säkert. Jag kan inte göra så mycket åt det. Hans stil är väl inte så att vikten kommer bli det som avgör, tror jag i alla fall. Jag är säker på vad jag kan och jag kommer gå in och jag kommer ta det här tillfället. Mm. Kommer du stanna i mellanvikt eller hur känns det just nu? Jag har inte haft några planer på att gå upp till mellanvikt. Men som sagt, jag visste inte att jag skulle sitta här och prata om en match i UFC om två veckor. Så vi får se efter matchen. Okej, okay. Så vad kan vi förvänta oss? Har du någon mental liten gameplan här? Det kommer bli tufft, absolut. Jag kommer ta initiativet, det kommer jag göra. Det kommer gå fram och tillbaka, absolut. Och jag ser att det kommer uppstå ett läge och det gäller för mig att vara vaken när det uppstår och avsluta. Går det tiden ut, då går det tiden ut, men jag har det. Jag har det. Mange, vad kan du ge för tips till Nico då, gameplanmässigt? Vad har du för råd? Nej, men alltså, det är som Alessio är ju otroligt tuff kille. Det är inte det lättaste matchen att kliva in på direkt sådär. Men Nico är fruktansvärt bra på marken, så jag ser att han har en stor fördel på marken gentemot Alessio. Och stående, han är längre än Alessio. Som Nico säger, att Alessio kommer vara tyngre, spänt så stor roll för... Möta en tyngre kille, jobbar med någon som står och trycker den mot buren, håller på och grindar, försöker ta ner den. Då kommer tyngden in mycket mer. Han kommer boxas. Alessio, om man tittar på hans matcher, det ser ungefär likadant ut hela tiden. Det mest spektakulära han gör är ungefär vänster, höger, vänster, krok, höger, low kick. Det är den kombination han gör som är... Annars är det boxning. Han slår hårt, han slår fort, det är det. Men han är ganska långsam också. Han jobbar inte så mycket in och ut eller mycket fotarbete. Utan han går ganska tungt på sin främre fot. Han lutar sig ganska mycket framåt. Så uppercuts, frontsparkar, ja, nedtagningar. Jag tycker Nico, ja, som sagt, ta ner han och dra ut han. Vad ser du för fördelar med din vikt jämfört med Alessus då? Som många säger, han är ganska tung och du kommer ju vara snäppet lättare. Ja, jag har ingen aning om vad han får gå igenom för att klara viktgränsen. För mig, jag kommer kunna äta hela vägen fram till invägningsdagen till och med, tror jag. Kommer njuta av det. Sitta med alla andra fighters, sitta och trycka framför dem. Framför Alessio. Men vad finns det för positivt av att du inte behöver banta? Det är väl bara att fokusera på matchen. Men samtidigt, alltså... Med tiden så har det blivit att okay, det här med att komma ner i vikt, det är en del av hela processen. Nu är det inte där och visst, det känns väl kanske lite annorlunda, men det... Det känns konstigt, jag har också gjort det. Det känns konstigt för att man känner sig så fräsch. Man bara, jaha, är det inte ens någon plåga fram till matchen? Det är så här det ska vara. Så, ja, okej. Okay. Och så går man in och ställer svågen så är allt klart liksom. Men det är väl orken... skulle ju vara en fördel liksom, att du kan äta hela vägen. Du kommer inte vara, det är ingen risk att du blir trött på grund av bantning. Jag tänkte lite där när vi är inne på det här med ork och trötthet och sånt. Du har fått lite kritik av folk att du har gassat lite i slutet på dina senaste matcher där. Har det varit en konditionsfråga eller är det någonting annat som ligger bakom det? Nej, gassa och gassa. Så gå 15 minuter MMA och du kommer bli trött. Mm. Så enkelt är det. Sen har jag haft vissa sekvenser tidigt i matcherna där jag kanske har behövt vara lite mer kylig och liksom spart på lite energi, försökt pricka mer taktik, lite vana också. Är det lätt att gå ut för hårt? Med facit i hand kanske. Det gäller att vara vaken. Jag tror det är mycket det som liksom säger när du typ mötte en fransmannen. Jag gjorde ju samma sak när jag mötte en fransman i Globen. Just det där, man är så nära att ha det så det blir mycket adrenalin också. Mm. Man tänker så här, nu... Och det är något som är... Alltså det är bara rutin som kan... Även fast Nico har gått många matcher, jag har gått många matcher. Vad pratar vi? Så här, 15-16 matcher. Det är ingenting liksom. Ser mig fortfarande på Eric Silva till exempel. De blir också väldigt trötta liksom. Mm. Så det är rutin med, i många andra sporter, boxning, då går man 150 amatörmatcher ungefär. Så det är en annan rutin, det är det. Man behöver fler matcher. Och sen är det ju liksom att en match kan skilja sig väldigt mycket från en annan. Vissa kanske går tre runder och ser
hyfsat fräscha ut, medan andra efter andra kanske bara är helt förstörda. Men då har de haft liksom världens tempo upp, ner, upp, ner, upp, ner. Och det är klart det tar ut sin rätt förr eller senare. Mm. Kommer du ha familj? Kommer familjen komma ja. till England? Ja. De håller på och fixar med ledigheter och annat, men de kommer vara på plats. Mm. Massa vänner också och andra som är där och hejar. Det ska bli kul. Mm. Hur åker de ner dit? De flyger. Hur tar man sig Thomas ja. Tar man kanske bilar, tar båt, rådbåt. Vissa simmar, de tar det som en utmaning. Kostar 150 spänn med flyg, så jag tar bil. Nej, för att vi på Kimura.se har faktiskt ett supererbjudande som är endast 6,9 för både resa, boende och biljett för att kunna se Mr. Nico Mosuke, hans debut i UFC. Så det är bara att ta er en lilla sparkassa och casha in här och så kan ni åka. Ni hittar allting på Kimura.se. Vi har ju faktiskt en till svensk som har kommit in i UFC och det är Andreas Ståhl. Vad har du att säga om det här, Mange? Ja, fantastiskt roligt också. Det är grymt att det försvinner någon svensk, kommer det nya svenskar. Det är kul att det bara fylls på liksom. Och Andreas Ståhl är ju fruktansvärt bra. Jag har tyvärr inte själv sparrat så mycket med, men jag har sett när han sparrat så han är stark. En lyftkran liksom. Och hans boxning har också blivit mycket bättre. När jag tittar på hans matcher och så man ser en klar utveckling. Så det har nog blivit ännu bättre sen senaste matchen. Så det ska bli kul. Riktigt kul att se han. Vad säger du, Nico? Kom det som en överraskning att Andreas fick kontrakt? Nej, absolut inte. Jag har tränat med Andreas över flera års tid och sett hur han har blivit bättre och bättre och framförallt hur han har tagit till sig de andra aspekterna av gamet. Brottningen har han ju redan sen innan. Men boxningen, han är tung i händerna och nu senast i Danmark så straffar han sin motståndare otroligt i clinchen med knän och slag. Så det var imponerande. Mm. Vad tror du om hans motståndare? Han ska gå i Australien, va? Mm, precis. Vad säger du om den matchen då? Nej, jag tror Andreas kommer ta hem det. Han har sagt att han kommer utnyttja sin brottning och sätta press på och ligga på hela tiden. Så det, alltså jag tycker som sagt varje match man har sett han gått från klarhet till klarhet. Jag tror han kommer fortsätta utvecklas. Han har inte kört MMA så jättelänge. Det är 4 år nu, eller vad är det? Mm. Ja, något liknande tror jag. Han är bara i början fortfarande, så han kan ju bli hur bra som helst. Han var faktiskt vinnare av Kimura Talents säsong 1. Ja. När han var med och var en så kallad Manos Joker var han. Och kom in och plockade hem hela grejen. Nej, men det är riktigt grymt. Det ska bli kul att se dig i UFC. Så här ser vi fram emot. Okej, låt oss diskutera UFC Fight Night 29 som gick av stapeln här nu i förra veckan. Toquinho satt i ett litet benlås. Höll han det för länge? Ja, alltså absolut. Det tycker jag verkligen. Grejen är, det är inte första gången han gör det, utan han har gjort det förut. Så han måste ju lära sig någon gång. Jag tycker att det är helt rätt att han blir sparkad. Jag hade inte velat möta han. Jag hade varit helt livrädd att möta Toquinho i UFC. Helt livrädd att han ska få tag i ett ben och dra och vägra släppa. Alltså, det är en sak att slå på någon, alltså jag har hellre någon som slår när jag blir avsvimmad än drar sönder mitt knä. För det är, man kan vara borta i flera månader liksom. Gå korsband och sånt, det kan vara slut på karriären. Och ja, men i alla fall om jag pratar av egen erfarenhet, när man har ett lås så känner man, och han borde absolut göra det eftersom han har ännu mer erfarenhet. Man känner, okej, det här sitter. Och så direkt när domaren lägger händerna, det är det man vill. Man vill ju att domaren ska komma in och bryta. Så direkt när man känner domarens händer, då bara yes, jag vann, det är över. Men liksom domarna står och sliter ut och in. Jag vet inte om han har något fel i huvudet eller vad det är liksom. Något. För han sa ju det nu, nej, jag visste inte ens att det var över typ. Jag förstod inte vad fel det var. Men... Vad tror du då, Nico? Gör han det avsiktligt? Jag hoppas inte det. Och jag tror inte att han går in med liksom att okej, jag ska ta den här heel-hooken och jag ska liksom dra loss benet och gå hem med det. Det är någonting som händer. Och som Mange sa, när man är i det läget och man känner att den där sekunden eller millisekunden innan det är över så
inser man att okej, okay, nu är det över. Och domaren, det kan vara en hand, det kan vara en gest, att domaren, man känner det och det borde vara så att han borde kunna uppfatta det och släppa lite till. Mike Pierce klappar ju till och med domaren på ryggen när man ser repriserna. Så klappar ni honom på ryggen för att domaren ligger på. Han ligger och slår på allting, Mike Pierce, tycker jag. Det är, ja, men jag har ju sett att han gör så här tidigare. Han har gjort så grappling, han har gjort det i UFC, han har gjort det innan han kom in i UFC. Jag fattar inte grejen. Varför? Det är så här. Och nu är det inte så att han drar en gång och så gör över, utan han ligger faktiskt och håller ett tag och drar. Och han är så erfaren. Han är, liksom, han har kört bi hur länge som helst. Han borde veta och känna verkligen. Okej, okay, det här sitter tajt liksom. Men vad beror det på att han gör så här? Tror ni att han är efterbliven eller som folk är inne och spekulerar? Jag vet inte. Nej. Det är väl bara han som vet egentligen. Vad tror du kommer hända med han härnäst då? Bellator har ju sagt att de inte vill ta emot honom. Nej, jag såg att John Fitch sa väl också att han inte ville möta han eller något. Och det är väl det. Det är väl ingen som vill möta han. Alltså på riktigt. Vem vill möta en kille som tar lås och vägrar släppa? Så vilken, och sen är han ju så pass alltså han är ju jättebra på det han gör. Så då är vilken organisation ska han gå till där han faktiskt kan få lite motstånd? Och vem vill ställa upp? Jag menar, kanske galna Litauers vill ha lite pengar eller något. Om vi går in på det här då. Man ska ju aldrig säga nej till en fight, säger folk. Men det verkar som att den här fighten vill man gärna säga nej till på grund av den logiska anledningen att du kanske blir deformerad i benet efter att ha mött honom. Ja, men precis. Det är ju, men alltså, det skulle ju vara vem det än om vi... Ja, det är en kille, Ronda Rousey. Skulle hon hålla kvar sin armbar så dra tills armen går av på folk. Trots att domaren står och sliter i henne. Vem vill möta? Alltså, man vill ju inte möta någon sån. Alltså, som uppenbarligen antingen... Alltså, det spelar ingen roll. Gör han det med flit, då vill man absolut inte möta en. Är det något fel i huvudet på han, då vill man inte heller möta han. Och det är väl de två alternativen det känns. Okej, vi går vidare. Vi släpper Tocchino. Erik Silva gick match. Och Jake Shields, vad har du att säga om de här två matcherna? Jag tycker det var synd att Hessen inte var. Han sa att Erik Silva skulle gå titelmatch 2014. Nej, det var ju en tuff match. Don John Kim är fruktansvärt taktisk. Det är hur bra som helst. Han bara ligger på och förstör Erik Silvas game totalt. Han får inte uträttat någonting. Och den andra matchen, Jake Shields mot Damian Maia. Nu tar jag en fråga dig angående Erik Silva här. Vad tycker du? Överhype? Nej, jag tycker... Alltså, han levererar och går, gör bra ifrån sig vinst eller förlust. Hans match mot John Fitch, den var riktigt tuff. Han förlorade den dock. Den här matchen innan, då gick han bara in och avslutade honom direkt. Ja. Sen om han väljer att tro på sin egen hype, det kan inte jag svara för. Men jag förstår att folk höjer honom och pratar om honom som en framtida utmanare. I UFC, du behöver vara redo på allt och Dong Yong Kim kommer in och är, som många sa, väldigt taktisk och bara förstör. Och det måste man lära sig att hantera och liksom kunna sätta in en plan B eller plan C om så krävs. Jake Shields, Damian Maia då? Mange, vad säger du om det här? Ja, sömpiller. Det var väl ganska väntat att det skulle bli som det blev, men jag trodde ju Damian Maia skulle ta hem det, men... Ja, det är inte så jättespännande match. Det, vad ska jag säga? Jake Shields vinner på decision än en gång. Och, han klättrar upp i rankingen. Han börjar prata om att han vill möta GSP. Ja, det är vad som händer. Vad säger ni? Det är lite snack om kontrovers i den här matchen. Håller ni med, Nico? Jag har inte sett hela matchen, så jag kan inte svara på det. Domslut. Kontrovers eller inte? Nej, alltså det var ju ganska jämn match faktiskt. Stora kontroversen är att Jake Shields kan vara så dålig på att boxas efter så många år. Nej, jag är faktiskt helt fascinerad av matchen ändå när jag tänker efter att Jake Shields ändå är rankad, jag tror han är femma i divisionen nu eller något liknande, och är så dålig på att boxas. Det är helt sjukt att man fortfarande... Ja, han är ju otroligt bra på det han gör för att komma så långt med den... Alltså han måste ju vara den sämsta boxaren som finns i den vikten. Och...
Nej, men och sen om det var en kontrovers eller inte, det är en match som hade kunnat gått precis åt vilket håll som helst. Jag hade 2-2 inför sista ronden och jag kanske tyckte Damien Maia drev på lite bättre där, men ja. Som okay. sagt, hur som helst. Nu på lördag, UFC 166. Jag tvivlar på att det kommer bli ett kontroversiellt domslut i den här matchen. Den vi har väntat på så himla mycket. Junior Dos Santos mot Cain Velasquez, nummer 3! Och det är typ så här inom loppet av 2 månader som de möts för tredje gången. Kan du ge oss lite stats på den här mangen? Ja, Junior Dos Santos går in på 2,80 på Unibet medan Cain Velasquez går in på 1,40. Det är ganska roligt den här matchen för båda har ju, ja, Junior Dos Santos har en förlust tidigare i karriären men egentligen har de ju bara förlorat mot varandra. Så det är väldigt kul att de möts nu igen då. Och förra gången så vann ju Cain Velasquez genom att han satte press på Dos Santos och drev på hela tiden och ja, tröttade ut han egentligen. Tog ner han, hängde på han och så vidare. Medans... Och Junior Dos Santos har gått ut och sagt att han var lite skadad och hade lite problem innan och så. Så det ska bli väldigt spännande att se den här matchen. Jag tror Junior Dos Santos har väldigt stor chans att vinna. För Cain Velasquez kan egentligen bara göra det han gjorde. Alltså han kommer komma in med exakt samma gameplan. Jag ser inte att han kommer kunna göra på något annat sätt för att vinna. Och Junior Dos Santos vet det. Han kommer vara förberedd på det. Så jag tror att det är stor chans att Junior Dos Santos kanske tar hem den här faktiskt. Okej. Okay. Har du något att inlägga här då, Nico? Nej, jag är med på vad många säger om att Junior kanske har sett att avsluta matchen. Sen om han får det tillfället eller inte, det återstår att se. Och det Cain behöver göra, det är lite exakt samma sak som jag gjorde sist. Och bara vara på honom, på honom, på honom. Jag ser inte riktigt att han kommer kunna avsluta Junior. De två första matcherna har ändå sett väldigt olika ut om man jämför dem. Tror ni att vi kan förvänta oss en helt annorlunda tredje fight, Mange? Ja, första matchen vann ju Junior Dos Santos på en knock direkt. Och det är ingenting man direkt kan förvänta sig. Men det är väl som andra matchen. Eventuellt kan det ju se exakt likadant ut som den matchen. Jag tror och hoppas lite att Junior Dos Santos har en annan gameplan så han kommer inte fastna i det på samma sätt. Men det är svårt, Cain, alltså för att vara en tungviktare och ha det drivet han har. Det är här, alltså, man kan säga, vissa kan säga att Junior Dos Santos var inte förberedd, han hade inte kondition nog och så vidare. Det Cain har är, det är verkligen en gåva. Alltså det är en gåva att vara tungviktare och kunna ha ett sånt driv. Jag har ju varit och tränat med honom och pratat med Danny Cormier till exempel som har varit OS-brottare. Så han sa det, jag har aldrig träffat någon människa som Cain. Aldrig någonsin. Han träffar någon som kan ha ett sånt driv och kunna ha den pacen. Och speciellt då för att vara en tungviktare. Vad är det som gör att man kan ha ett sånt här driv och vara så pass tung? Alltså det är ju en gåva som många säger. Alltså det är nog inte många över 100 kilo som ens kan göra det han gör över en minut. Så jag kan tänka mig att det måste vara svårt som nu för Junior och förbereda sig just för det här tempot och det här drivet. För det spelar liksom ingen roll om du byter in fräscha killar mot dig hela tiden. Det blir ändå ett litet avbrott och sen ska han komma in i sin rytm och sen ska han eventuellt komma upp i samma intensitet som Cain gör. Så det är en gåva. Mm. Det är otroligt. Det måste vara härligt för Cain att gå in med den vetskapen att det spelar ingen roll liksom. Mm. Och vi säger att det är en gåva, absolut, men jag tror säkert att han jobbar extremt hårt. Ja, jo, för år. Självklart. Ja. Mm. Ni nämnde ju Cormier och han ska ju faktiskt möta Mr. Big Country, Roy Nelson. Mm. Vad har du att säga om den här matchen, Mange? Ja, Cormier kommer in på 1,17 på Unibet och Roy Nelson kommer in på 4,70. Roy Nelson kommer ju från en förlust då mot Stipe Miocic. Fint uttal. Och Danny Cormier kom från en vinst mot Frank Mir. Det här är en väldigt rolig match också. Alltså, Roy Nelson är alltid rolig att se. Och det, han är ju... Alltså han sänker de flesta han möter när han väl träffar. Det är det. Antingen förlorar han på decision eller så vinner han på knockout. Och Danny Cormier har ju en jäkligt bra haka. Och han har en fruktansvärt bra brottning. Och också ett driv framåt. Men här är lite så här. För Roy Nelson är ju väldigt bra på backen. Man får ju sällan se hans jiu-jitsu. För han vägrar ju ta ner folk. Jag vet inte varför. Men
Och jag vet inte om Daniel Cormier kommer vilja ta ner Roy Nelson. Det kan bli... Utan jag tror han kommer vilja stå upp och slåss ett tag. Och det kommer bli spännande att se. Både ganska korta och slugga av sig. Så det... Är Roy Nelson verkligen så mycket underdog som Unibet har satt honom? På 4,70 mot 1,17? Alltså Roy är alltid farlig. Han har sin höger. Han kan släcka vem som helst i princip. DC, han fick lite, visst han vann mot Frank Mir, men folk var väl inte så imponerade. Men jag vet inte om det var matchen innan mot Josh Barnett, och då var han helt plötsligt, wow. DC är bra. Lite som många var inne på marken, Roy kanske har ett litet övertag straight jiu-jitsu, men jag tror att DC har tillräckligt bra brottning för att kunna neutralisera det gamet. Som svar på din fråga, ja, lite väl, det är klart det är värt att spela för dem, vad heter det? Våghalsen. Ja, men det är ju faktiskt som Nico är inne på där, jag tror också att Cormier har, för han tog ner Josh Barnett. Josh Barnett kunde inte göra någonting. Han Cormier är ungefär så här hög. Han har inte så mycket lemmar, han har ingen hals. Det är svårt att dra ut han. Och Roy Nelson har väl han är inte heller byggd som någon egentligen guard-specialist. Behöver lite längre saker för det. Vad ska Roy göra för att avsluta Cormier? Träffa. Träffa honom. Jag tror att om han kan få till någon variation i sitt game, kanske, jag vet inte, försöka se på en nedtagning eller så, liksom chocka och ta initiativet ifrån DC, så kan han nog, ja, det är väl vad han behöver göra. Cormier då, tvärtom mot Roy? Nej, han, alltså det han ska göra, han har ju bättre rörelse än Roy Nelson, han är mer atletisk, så jag tror han ska utnyttja sitt fotarbete, sin snabbhet, använda sina sparkar, han har fruktansvärt bra sparkar faktiskt, och så kommer han ta ner han och mixa upp det med nedtagningar och så kontrollera från topp egentligen. Det är det jag ser han kommer göra och så han ska göra. Sista fighten vi ska gå igenom är Gilbert Melendez mot Diego, numera The Dream Sanchez. Lite stats på den här då. Ja, precis. Gilbert Melendez kom in på 1,12 på Unibet och Diego Sanchez 5,50. Stor underdog på Sanchez. Precis, och det ska han väl vara. Diego Sanchez har väl inte varit... Ja, han har väl inte gjort något riktigt bra de senaste 4 åren kanske, eller vad det kan vara. Medan Gilbert Melendez är en fruktansvärt bra fighter. Han kommer senast från en förlust mot Benson Henderson, som ändå var en väldigt tight match. Det var, hade kunnat också gått åt vilket håll som helst där. Så han är ju, ja, rankad 2 i divisionen och han är ju där uppe. Medan Diego Sanchez har inte presterat på den nivån på väldigt länge. När, alltså de matcherna han vinner är väl ofta att han sätter ganska hög fart på det och så tröttar ut och så blir det någon grisig fight. Vad säger du, Nico, om den här matchen? Vad tror du? Jag har svårt att se hur Sanchez ska ta det här faktiskt. Som många sa, Melendez kommer senast från en tuff fight mot dåvarande champion. Innan det i Strikeforce, han gick bara mot bra killar. Gick bra dessutom. Han har också ett lite mer varierat game. Det blir tufft. Det blir tufft. Hur ska The Dream avsluta Gilbert Melendez? Kunde inte jag fått Gilbert Melendez så hade han tagit The Dream. Det kändes som en lättare fråga. Ja, jag tänkte på det. Det är väldigt jobbigt. Jag tänkte på det som coach. Och man ska säga, okej, Diego. Han kommer fråga, vad ska jag göra? Han bara ge upp. Nej, men det är sagt, alltså, det är en skitsvår match för honom. Men han måste ju sätta press på Gilbert Melendez. Det är det. För Melendez har bättre boxning. Han slår hårdare. Han har bättre brottning. Han har ju bättre jitsu, Diego Sanchez. Kanske. Kanske. Och det är det, att sätta press på honom. Gör det till en grisig fight. Det är väl de matcherna han har vunnit på senaste tiden. Där det är liksom att han sätter press. Han sätter ett högt tempo. Så att han tröttar ut Gilbert Melendez. För om man tar
kvalitet för kvalitet liksom, då är Gilbert Melendez mycket bättre. Så man måste få han att förstöra lite dem. Ungefär som Donjon Kim gjorde mot Erik Silva. Erik Silva är bättre stående och bättre, men han förstör det gamet genom att bara göra han trött. Och när man är trött så blir inte saker lika bra. Så det, ja, det är planen, gör han trött. Okej. Den enklare frågan till dig då? om Gilbert fightar så som han gjort senaste matcherna, då vinner han. Domslut eller avslut? Jag vill inte säga domslut. Jag hoppas att han kan hitta ett sätt att avsluta. Men Sanchez också, han är tuff. Alltså det är väl, jag vet inte hur många som har lyckats avsluta honom fram till nu. På lördag får ni svaret. Nu går vi över till tipsrader. Mange? Jag har ju Danny Cormier, Cain Velasquez och Gilbert Melendez. Och din rad ger 1,89 gånger pengarna på Unibet. Oj, på tre matcher. Det är bra. Du blir rik alltså. Ja, faktiskt. Pengarna tillbaka, så kan man köpa lite saft sen. Ja, precis. Nice. Nico? Och jag har Cain Velasquez som vinnare i huvudmatchen. Jag har DC vinnare och också Gilbert Melendez som vinnare. Ja, exakt samma odds på det här då. Men det är det här man blir rik. Det är lyssna på de här killarna. Då har ni pengar för banken så kan ni köpa en villa och lite bilar sen. Okej. Okay. Nej, men det är väl de ganska självklara vinnarna antar jag. Det är lite svårt kanske. Jag säger faktiskt Kane. Jag hade kunnat spela emot han där, känner jag. Dos Santos är ett bra spel faktiskt. Han var ju favorit i förra matchen, var han inte det? Och så förlorade han och nu blir han underdog. Så stor underdog är han inte. Det har inte hänt så mycket utan han kan fortfarande verkligen vinna den här matchen. Har ni någon möjlig så här typ avslut som skulle kunna höja upp den här 1,89 gånger pengarna? Ja, om Dos Santos vinner så är det ju nog liksom. Men ja, det skulle ju vara att Danny Cormier vinner på knock. Det skulle vara något. Har du någon, Nico? Ah, jag vet inte. Det känns som om utgångarna i matcherna är lite givna. Men som många sa, alltså, Junior var inte underdog senast de mötte. Man kan slå Kane och få honom lite groggy och sen kanske dra ut honom på submission. Hör du häpna? Det hade varit en chock. Ah. Mm. Grymt! Spännande! Okej, gott folk, då är det dags för tittartävlingen som var i samarbete med MM Sports. Vi hade tyvärr ingen vinnare förra veckan, så priserna ligger kvar på bordet den här veckan också. Men ni har chansen nu igen. Så det ni ska göra är att svara rätt på 5 frågor som har möjlighet att vinna protein från Body Science eller ett par MMA-handskar från MM Sports. Då ska ni svara rätt på de här 5 frågorna. 1. Vem vinner mellan Cain Velasquez och Junior Dos Santos? 2. Daniel Cormier och Roy Nelson? 3. Gilbert Melendez mot Diego Sanchez. 4. Gabriel Gonzaga mot Sean Jordan. Och sist men inte minst så är fråga nummer 5 som är: vilken av följande påståenden är korrekt gällande Body Science Diet Fuel som finns att köpa på mnsports.se? 1. Väldigt hög laktoshalt. 2. Motverkar muskelnedbrytning. Eller 3. Ger utslag 9 av 10 dopingkontroller. Där har ni priserna från MM Sports. Så gå in på kimera.se för att tävla. Sen måste jag påminna er om att vi har självklart resan till Manchester för endast 6,9 där ni får resa, biljett och hotell och möjligheten för att se Nikos debut i UFC. Passa på och åk dit. Vi är klara för idag, grabbar. Mange, som alltid, lika kul. Nico, sjukt taggad inför din match. Det här ska bli riktigt mäktigt alltså. Yes, tack. Så till alla er där hemma, mitt namn är Paul Levaje. Tack för att ni har varit med idag. Unibet, det enda spelbolag som tar med sport på allvar.